Här fångar polisen spanare den knarklangande 21-åriga mannen på film. Kund efter kund väntar på sin tur att köpa vad polisen misstänker vara cannabis. Bland småbarnsfamiljer i ett bostadsområde i centrala Malmö hinner 8 personer göra affärer med mannen inom loppet av 90 sekunder. Mannen kallas Rödluvan av polisen då han ofta bär en röd hoodie med röda mjukisbyxor. Han är en av 8 män som gripits misstänkta för att vara del av en stor knarkliga. Flera av de misstänkta har vid sidan av knarkhandeln studerat på gymnasiet. Nu står de åtalade bland annat för grova narkotikabrott och brott mot vapenlagen. Männen är förtegna i förhör, men Rödluvan har berättat att han själv röker ungefär 10 gram cannabis per dag. Polisen misstänker att ligan smugglat och sålt flera kilo cannabis och att deras inkomst är ungefär 1 miljon kronor i månaden. Rättegången beräknas pågå fram till våren, rapporterar Sydsvenskan.